Nu ska vi alltså gå åt 90 grader åt vänster för att komma hem. Men nu leds vi av kvinnan utan lokalsinne. Så att det blir spännande. Jag tror vi ska dit, Helena. Var är vi någonstans? Va? Vi har väl hela tiden gått ut med vattnet? Nej, vi ska dit. Där ligger båten. Jag fattar ingenting. Men varför ska du ta kommandot för då när du inte fattar För att någonting om jag inte ville navigering? hamna i det höga berget. Men du vet inte vad du är. Jag trodde att jag visste vad det var. Tom. Men jag har inte världens bästa lokalsinne heller. Så att vi är goda vänners lag. Ja, då är vi igång och seglar igen. Det är ju fantastiskt bra. Vi rullar ut seglen när vi kommer åt hörnet där nere och nu myser vi på här. Framför oss såg vi, ska vi säga, en linjett, kan vara linjett 32. Vi får se. Det är ju riktigt bra segling här. Storsegel så Genoa. Vi har köpt en ny Genoa till år. Den gamla var väl utseglad. Så vi har faktiskt investerat i en ny från Lund Sails. Mycket trevligt segelloft i Göteborg. Så, här är det. Supernöjd. Och då är det material som heter Vectral. Som de är förtjusta i. Långlivat och håller formen länge. Det låter som ett småländskt material. Mycket bra. Det är dags att styra lite själv. Vi för av här nu. Det är inte undra på att vi tar honom på. Vi måste gå upp i vind igen. Nu börjar han bli stressad, vinjetten. Jag vinklar här nu. Det gör jag ju fan, titta bak på mig hela tiden. Men jag känner ingen stress. Jag tävlar inte här. Lite kanske. Bra går i alla fall. Jag tycker det går strålande det här. Det känns riktigt bra. Vilken kanonsegling. Det är synd att det blåste emot där nere. Jag hade inte gjort det. Jag kunde seglat hela dagen. Men det är som det är. Kryssa över den. Nej, det går inte. Jag har inte om psyke för. Nu måste jag tävla om jag ska kryssa. Så man kryssar vi inte mycket. Det var några slag där och var möjligtvis. Man håller på att kryssa en hel dag. Nej, det fixar jag inte. Ja, vinjetten han tuffar på här nu. Det är bra. Lena här, hon lyssnar på sommarprat nu. Hon har haft ont av sol 2 dagar i rad. Hon pallar inte. Igår hade hon solfrossa. Och idag är hon helt färdig med. You there is trouble. It's hard to confide. You move my world right every time. Sprint you to magic in. You belong with the fairies. No matter what I say, it's black or white, not gray. Gotta stay loose when next to you, for sure, or else you get bruised. There's no
mycket, mycket bra. Above and beyond. Every tune is your song. Doesn't matter what I say, there is no other way. Det var friskt. Jäklar vad kallt det var. Va? Hör du inte det? Men man säger inte så i badkretsar. Man säger det var friskt. Man säger inte vad kallt. Man säger bara det var friskt. Du får vänta för jag blir av. Soft, nottare. Här har de sådana här. Då kör vi inte ankare. Utan då har jag satt ut massa sådana här stolpar. Det är Skärgårdsstiftelsen som har satt ut. Och jag tror att det är för att de ska spara botten och naturen. Det är så otroligt hög belastning på den här viken. Så då kan man dra ett bidrag. Står det där, swisha lite pengar. Man måste inte det, tror jag inte. Men man kan göra. Det gjorde vi. Så nu ligger vi på en boj. Och jag har precis tänt grillen. Ryker lite där i början. Men sen blir det perfekt. Det bara ryker av sig lite. Jag vet inte varför det ryker i början. Ja, vi passar på nu rollerna. Efter en natt på Lottarö så seglade vi upp till Saltsjöbaden. Efter några dagar i skärgården så är det skönt att komma in och känna lite puls. Även om Saltsjöbaden är en väldigt lugn och skön hamn. Planen var att så småningom gå in i centrala Stockholm och möta upp våra 2 barnbarn som var på Stockholms besök. Men innan det blir storstad på riktigt så tar vi ett kort hopp över till Artipelag, en konsthall i bästa skärgårdsmiljö. Nu är vi på Artipelag. Jag tror att det heter Ja, Artipelag heter det. En konsthall. konstmuseum står det så. Ja. Det är ju alltså han som har startat och drivit Babybjörn. Som ville... Hade lite pengar över. Ja, lite grann. De ville skapa någonting så att Stockholm skulle få njuta av skärgården och konst och kultur. Så att det är ett jättehäftigt ställe. Ja, det ligger precis mitt över Saltsjöbaden där vi låg igår. Jättefint är det. Var det en tuta inne? Är du lite ledsen nu, Lina?
Nu ska du vara med mig igen. Det Va? är jobbigt så hej då bara. Ja. Så kan det vara. Men vilken fin dag vi har haft på Skansen. Väldigt fin. Det har varit limurer. Och vi har träffat Sörväs, rymlingen. Sörväs, ja. Det var en rackare det. Ja. Ja. Usch. Att det alltid ska blåsa när man ska in eller ut ur en hamn. Det känns så i alla fall. Här lämnar vi Navishamnen på Djurgården efter några dagar i Stockholm. Och nu hade vi ju egentligen helst velat ut i någon skön vik i skärgården igen. Men vi väntade gäster som skulle mönstra på i Vaxholm och dessutom skulle det bli blåsigt. Riktigt blåsigt. Så i medvind så glider vi ut ur centrala Stockholm när vi märker att något är läskigt. Nu är vi på väg ut från Stockholm där vi har legat i Navishamnen och the Finnish invasion is here. Det är i stort sett bara finska båtar. Vi fattar ingenting. Där är finsk. Är det inte skumt, Helena? Tror du det? Jag undrar varför det var en sån finsk flagga som var helblått kors. Alla flaggor på Ja, just det, de är lite... segelbåtar eller på båtar har ju det vita strecket i korset. Men inte Han de. hälsar glatt. Strax innan invasionen. Fullt upptagen med invasionen. Polisen är finsk. Nej, det är den inte, va? Det är bra. Ja, det går bra. Det kommer en jätteliten segelbåt här nere, men jag vet inte om vi... Nej, den åker samma håll. Hur är det nu den där ramsan genom öronen? Kommer du ihåg den? Vinden in från höger öra, bara tuta och köra. Jajamän. Vi är på väg upp till Vaxholm fortfarande. Det är mooringlinor i Vaxholm, Elena. I alla fall på pontonbryggan. Mm. Då är det handske på, för de är ju äckliga. Jag tycker inte om dem. Nej. Jag fattar inte vad man ska göra. Om man ska ta mooringlinan först. Eller om du tar mooringlinan och jag hoppar i land och håller fören. Nej, du måste ge mig mooringlinan, är jag rädd. Då kan man inte göra någonting med fören först. Nej, men förhoppningsvis är det någon som ger en mooringlinan och tar emot en förtam. Om det inte är det då? Ja, då är det stökigt, men... Det är byigt. Mellan 5 och sen kommer det byar toppat 13 meter. Det går jättefint med vinden här, så, men det är som du sa i morse, Lena, det här är väl inte det jobbiga. Det är väl när man ska lägga till sen som kan bli lite stökigt. Här ute känns det ju så ofta som helst. Ilan, elstolpe 1-0. Jag tänkte innan semestern att den där peken måste vi vara rädda om. Elstolpen hade inte en chans mot peken. Peken vann, men jag tog bra sats. Nej, du bromsade ju som... 10 meter rätt i rumpan och så tyckte jag bromsat i järnet. Och det stod folk på bryggan. Men, ja. Så är det. Vi får se hur det var slutet på den historien blir. Han stod ju och tog emot oss redan när det hände. Så att... Man har skickat kille med skruvdrag. Han var så glad att han hade fått jobb. Det var inga... Han sa också att det var inte första gången som det hade hänt, så det var ju tur. Det känns ju lite bättre då. Det kan nog bli både 1 och 2 nätter här. Förhoppningsvis inte 3. Nej, Nej. men det, enligt prognosen skulle det kulminera på söndag. Ja, jag tycker det blåste mycket på måndag med. Jag såg lite så här på tisdag blir det fint.
Vi får se. I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel Det känns ju ganska bra här nu. Vi kryssar på en fjärd. Vilken är det, Elina? Det vet vi inte. Så det är Jungfrufjärden. Jungfrufjärden. Ja, visst. Här kör vi. Det blåser 7. Det var lite byigt innan och då körde vi hopp och redan stor. Och det gör vi nu med. Det går som tåget. Puttrar på här. Vi är kvar skalp på skalp, eller hur, Klasse? Exakt så. Klasse navigerar och kör det taktiska. Lagt veto på. Så därför ligger vi och tampas. Vi blev precis omkörda av en Arcona 40. Så vacker så vi bara bugade lös. Så det är en fin naturupplevelse, Isa. show